Ja, då har vi alltså kommit till Kuching på Borneo här då i Sarawak. Och det här är världens konstigaste stad, kan jag avslöja. Det är, ja, det är till att börja med en spökstad eftersom det är kinesiska nyåret och allting är stängt. Går inte få tag i en matbit ens. Men här nere på strandpromenaden så finns det lite folk, de mest turister faktiskt, som är ute och går. Och ja, jättekonstig stad, jag återkommer till det senare.